Our story begins a long, long time ago, a time so long past that our human minds can hardly grasp the vast length of time leading to our own in the present. It may well be the times of myth and yore that explains the creation of the world itself and of the earth that best describes the true story of Northland, where just a couple of hundred people with tremendous effort and determination are engaged in the creation of a new iron ore mine in this new iron age. All industri som utgrunnar en också ju påverkar naturen, men vi har från första början utgått ifrån att göra det på ett så skonsamt sätt för naturen som det bara går att göra, och vi har inte sett det som att det skulle att vi skulle göra någonting som skapar problem för omgivningen, trots att det ju är en stor verksamhet som vi ska bedriva där. Utan gör man det utifrån med tanke på naturen och omgivningen, så kan man ha verksamheten utan att det skapar problem. According to Scandinavian myth, the world was born out of nothing, where an ash tree sprouted, slowly unfolding its first leaves. Little by little, the ever-growing branches of this holy tree were to overgrow the empty universe, and the all-embracing crown of this tree covered the sky over the nine realms beneath. This tree is named Yggdrasil, the gigantic world tree of all Scandinavian lore, representing the true magnitude of time and space. Ever since the time of this creation, in the distant lands of northern Sweden, gigantic granite mountains speak of the secrets of Northland. The people of this land do what is the best any man can do. They treasure and pass on life, the carefully guarded treasure of Norrbotten. I väldigt många, många år så har ungdomar tvingats flytta från Pajala och Tornedalen för att det inte har funnits jobb. Nu finns det jobb, och det finns väldigt spännande jobb. Så att de ungdomar och även äldre som väljer och vill stanna i bygden, nu finns chanser. För det kommer att finnas jobb i gruvan, och gruvdriften i sig skapar andra jobb i samhället. Min första tanke var äntligen sker det någonting här. Och vi höll ju tummarna riktigt ordentligt allihopa så att det skulle bli en verklighet. Det var ju hoppet, för vi kände man kände att det är slutet för den här landsändan här, och vi kommer utarmas helt och hållet. Så det var bara hopp, hela tiden hopp. In the early Middle Ages, the barren lands of Norrbotten were called Terra Nullius, no man's land, and the scarce population of the Samis, living by their own tribal traditions, made little contact with their Finnish neighbors. That is how this territory remained intact up until the end of the 19th century, slowly being colonized by the Swedish crown. Orsaken till varför vi flyttade hit är att vi ser att här finns en chans att kunna bo relativt billigt. Det är nära till allting. Vi bor ju i centralort. Det finns nära till skola, nära till affärer, nära till olika fritidsaktiviteter. Det är ett uppåtsving. Det är som någon säger, att det är det glada eller det positiva Pajala, för att det händer saker. Det är det är jättetrevligt och bra att bo här. Och det är en chans att kunna göra saker som man kanske inte kan göra på andra ställen, för att allting är nära på något sätt. Och det är en bra... Vi trivs som familj, och barnen trivs. Min man trivs. Och jag blev väl mottagna när vi har flyttat hit också. Det känns väldigt positivt. The locals who know this land as their home are well used to the seemingly inhospitable climate and harsh circumstances of life here. They know that the long bright days of a short summer will enable them to harvest the crops from the seeds sown, and compensating for all their hardships will be the riches of the land, the rivers in abundance, the tall trees, and the precious minerals hidden in the earth. The mine opened by Northland, not far from Pajala and close to Kaunisvaara, is attracting many people from all over the country,
bringing promise and renewal to the locals, offering an equally exciting and challenging work opportunity to all. Vi är en del utav det här samhället. Vi kommer inte bara dit för att driva gruva, utan vi är en del utav det samhället, och vi är med väldigt mycket i diskussionen och utvecklingsfrågor när det gäller möjligheten för människor att stanna kvar där och bo och annan service som finns. Så vi känner att det samarbetet som vi har med kommunen och andra som bor i området är väldigt, väldigt gott. Det här är ju jätteglädjande det som händer uppe i den här trakten och alla de investeringar som görs i de här trakterna nu. Och det här har då gett oss möjlighet i den här kommunen då att vända den här avvecklingen där folk kan flytta från de här bygderna och istället kan de flytta tillbaka. Så vi har inflyttning, folk som vill komma hit och jobba. Och det här förändrar ju hela våran samhällsbild. Nya affärer öppnar, nya matställen och så vidare och så vidare. Idag har vi då en väldigt central fråga som vi jobbar med, och det är att se till att vi får bostäder i den här kommunen. The closest town to the mine is Pajala. No doubt that the greatest industrial greenfield investment of the last era in Sweden will have an all-determining impact and momentum on the town's modern history. Jag jobbar för en organisation som heter Hela Sverige ska leva Norrbotten, och jobbar med hela Norrbotten. Och igår fick vi faktiskt beviljat pengar från Allmänna arvsfonden, så att vi fått ett projekt som heter Ung i Tornedalen, och där vi får jobba med unga i Pajala, Haparanda och i Övertorne. Och det är en satsning på 5,5 miljoner under 3 år. Så att det är vad jag kommer göra nu de närmaste 3 åren. The town has a good reputation for growth, both economically and culturally, and is known for Lars Levi Lestadius, a famous botanist and writer living in the 19th century, who spent his time here as a pastor. His house is still preserved and is respected as a local historical museum in the town. Lestadius took part in the La Cherche expedition between 1838 and 1840, led by the French Admiralty, as a botanist, creating the first scientific account of the Northern Territories. He was the first Swede who received the French Legion of Honor in 1841 for his participation and work in the expedition. Tanken med projektet är att unga ska få påverka sin egen livssituation och sitt eget livsöde och kunna få en dialog med politiker. Att det ska finnas, att vi i det projektet, vi kommer vara 4 stycken anställda. En i jag som projektledare och sen en i vardera ort, det vill säga en i Pajala, en i Övertorne och en i Haparanda, som är yngre personer också som ska jobba med det. Att de ska kunna stötta och hitta vad finns det för olika projektidéer som unga vill genomföra exempelvis. Och att kunna hjälpa dem med de idéerna och tankarna som de har.